Garanterat. Oj, sorry. Jag tar dig nästan bort med en där lilla ramsan. Men ändå som jag hörde om elitfönstret på plattan, då har den liksom fastnat. Elitfönster fixade hela fönstret och förutat åt mig. Från start till mål. Jag gjorde bara att beställa. Då får du också beställa. Jakob, skrattkista! Det kan vara så.